Berre. Välkommen till Yukon, Kanada. Ett av världens sista vildmarksområden. Människan har i sin framfart runt om i världen förändrat och påverkat miljön, och detta har ofta betecknats som utveckling. I Yukon har tiden stått stilla, och denna glest befolkade del av Kanada har enorma områden med orörd natur. En gång i tiden gick ett lämmeltåg med lycksökare från kusten upp till Dawson i norra Yukon för att leta efter guld. Men idag kommer besökarna för att söka efter en annan sorts rikedom, nämligen stillheten i den storslagna naturen och det spännande djurlivet. Närhetskänslan är slående, och här är människan verkligen en del av naturen. Och i dessa omgivningar känner man också hur liten man är i den enorma helheten. Yukon gränsar till Alaska, British Columbia och Northwest Territories. Till ytan är det ungefär lika stort som Sverige, men har endast drygt 30 000 invånare. Dessutom bor 3/4 i den enda större staden Whitehorse, och resten av landet är mycket glest befolkat. Flugfiskaren erbjuds ett mycket varierat fiske i både sjöar och strömvatten. Artrikedomen är det som gör fisket så bra här, och det finns alltid någon art att fiska efter under hela säsongen. De arter vi fiskar efter är kanadaröding, gädda, harr, regnbåge, dollywarden och olika stilla havslaxar. Vi har Dalton Trail Lodge i sydvästra Yukon som bas, och vårt fiske täcker ett ganska stort område inom en 200 km radie. Och vi besöker även Alaska för att fiska lax. Kanadarödingen är nog den mest spännande fisken i Yukon, och detta är en fisk som få har fått på fluga eftersom de brukar gå djupt i sjöarna. Här brukar trollingfiske vara det enda alternativet. Destiers Lake är en stor sjö som dock är ganska grund, och under sommaren värms vattnet upp rejält. Under några av de varmaste veckorna kommer de större kanadarödingarna in på grundare vatten vid några av bäckutloppen, där iskallt smältvatten från glaciären skänker svalka. Här har flugfiskaren goda chanser att komma i kontakt med dessa vackra fiskar. Right on. Oh yeah, that's a nice one. That's a good size one, huh? Good. Närmast utloppet står fisken i täta rader och är ganska ointresserad av våra flugor. Men längre ut på lite djupare vatten hittar vi jagande fisk. Kanadarödingen äter fisk, insekter och snäckor, men tillväxten är mycket långsam. I normala fall endast ett halvt kilo per år,
Och det här betyder att de största fiskarna är upp till 40 år gamla. Okej, okay. Back to the lake. Med andra ord måste man vara rädd om den här intressanta fisken. Och verkligen tänka två gånger innan man tar en kanadaröding till matfisk. Good job. Right on. Thank you for the landing. No problem. Efter en lång period av låg aktivitet blir det plötsligt en huggperiod och Jussi och Thomas får en dubblé. Reglerna i Yukon föreskriver en så kallad slot limit, vilket betyder att man får ta en fisk som är upp till 65 cm eller över 100 cm. All fisk i produktiv storlek, det vill säga mellan 65 och 100 cm, måste återutsättas. Nice. Good fish. Goodbye. Right on. Vi återvänder flera gånger till detta spännande fiske efter kanadarödingen och ibland får vi se sjön i sin vanliga skepnad. Då blåser det ordentligt och namnet Destiash betyder Lake of the Big Winds, vilket vi verkligen får uppleva. Som vanligt verkar fisket att vara på topp när förhållandena är som svårast. Men som fiskare är man luttrad och det finns inget som kan hålla en tillbaka från ett så spännande fiske. It's a tough one. En dag med hård vind på Destiash Lake gör att vi får ta fyrhjulingarna till andra sidan sjön. Vi ska till Six Mile Lake för att fiska gädda och det blir en spännande färd längs en slingrande stig genom skogen. Längs vägen ser vi skrapmärken och björnhår på ett träd. Det här är en revirmarkering. Och det känns verkligen att vi har kommit till björnens rike. No, that should be okay. Här i Yukon hittar vi den vanliga nordiska gäddan. Och så här på försommaren finns gäddorna kvar i närheten av sina lekplatser. Six Mile Lake är en grundsjö med stora vassområden och här trivs verkligen gäddorna. En hel del av gäddorna har redan sökt sig ut på djupare vatten, men det finns fisk så det räcker och blir över. Oh, there's a spike coming for a fly. Oh, strike! It's a nice fish.
He has something red on his back. You're right. Could be from an eagle. I will try to get it over to you. There it comes. Now it's just, it's been bitten or something. Yeah, probably from an eagle. There you go. It's a nice fish. Good size. In my backing. It's a salmon, you know. Salmon. Oh yeah, beautiful fish. Quick release. Thomas tappar en riktigt stor gädda och vi ser att den stannat kvar alldeles intill båten för att vila upp sig efter kampen. Nice, beautiful. Yeah, that was really fun. Good fish again. Ibland kan det bli för mycket av det goda och det gäller att visa gott omdöme, för trots att man återutsätter all fisk kan man känna sig som en rovfiskare ibland. Men det är ju så himla roligt. Almost a double. It's not the big one. Double header. It's a big one, but it's a fish. It's a fish. That's a good release. Vi ville även få chansen att fiska efter King Salmon här. Men det här året är uppgången mycket sen. Vi åker ner till Takhani River för att kolla in läget. Tyvärr är det tomt i poolerna och vi missar årets uppgång med några dagar.
Tidpunkten för laxens vandringar och antalet fisk varierar från år till år. För att ha kontroll över situationen har myndigheterna i Yukon ett antal stationer vid laxälvarna där man räknar antalet passerande laxar. Vi besöker fiskräkningen vid Klukshu River för att se hur det hela går till. Här står det en hel del lax i älven och man räknar manuellt alla passerande fiskar. Vid år med dålig uppgång kan man begränsa eller helt stoppa fisket utifrån de resultat man får in från fiskräkningsstationerna. Fisket i Yukon är noggrant reglerat och man har en uttalad målsättning att bevara fisket till kommande generationer. Man har infört fångstbegränsningar i alla vatten och vid de mest skyddsvärda vattnen har man storleksbegränsningar. Det betyder att eventuella uttag av fisk måste göras selektivt efter storlek där man får ta de minsta och de största. All fisk i produktiv storlek, det vill säga mellanstorlekarna, måste återutsättas och man får endast fiska med hullingslös enkelkrok. Efter att ha passerat fiskräkningsstationen i Klukshu River kommer laxen upp till området runt Klukshu Village som är en indianby. Närmare en fjärdedel av Yukons befolkning är indianer och tillhör något av de 14 indiansamhällena. Klukshu tillhör Champaign och Asiac First Nations. Jakt och fiske har alltid varit viktigt för människorna här och i byn fanns det förr en laxfälla. Laxen lockar till sig många björnar som stryker runt byn och för några år sedan hittade en av dem laxfällan. Björnen upptäckte ett enkelt sätt att hämta lax och bröt laxfällan i bitar. Fisk fångar man i alla fall och här i byn torkas fisk på traditionellt vis genom att man eldar i flera dagar i rökhuset. Fisken blir då både rökt och torkad. Hey, Jesus, dizzy. Good feeling? Yeah. Here we go again, Rizzy. Oh, this is a big one. What do I measure them for? Bring them to me for the measure. That's an oh. It's also 30. 40, about 40, eh? With the tip of the tail, yeah. Yeah. 40, nice fish. Harren i Yukon är nära släkt med de vi har i Europa och kallas för arktisk harr. Storleksmässigt är de lika, men det låga fisketrycket gör att här har vi goda chanser att komma i kontakt med kilos harrar. Vi har tagit oss till Moraine Lake, en avlägsen sjö med mycket fint harrfiske. Och Gerhard kan bara njuta av det fantastiska fisket. That was good. Right? Yep. Nice fish. Bites must be awkward here. Yeah. The big one also. Nice. Oh, big grayling, yeah, yeah. Even bigger. Yeah. I put him to the measuring stick. You might get a trophy in here. You must go home with a couple hats, eh? You know? Efter att ha fiskat sig mätt på harr vill Gerhard prova lite gäddfiske i en intilliggande vik. I det grunda vattnet kan vi se att fisken finns här, men den vill inte ta våra flugor. Efter många resultatlösa försök är det bara att ge upp. Några dagar senare återvänder vi för att ge gäddorna en ny chans och även för att fiska lite harr. Jussi och Luke fiskar från båten och det känns som om det är en riktigt stor harr som tagit flugan. I vattnet skymtar en vacker och stridbar kanadaröding och ofta hittar man dem nära harrarna som de delar matbord med.
fish. Oh, thank you. Nice one. Erik har tagit med sig flytringen för att försöka smyga sig på harren. Det är mycket intressant att fiska från flytring, och här blir man verkligen ett med vattnet och fisket får en ny dimension. Harren i all ära, men det var ju gäddorna vi skulle ge en ny chans. Viken är fylld med fisk och det är fortfarande väldigt svårt att komma till tals med dem. Än en gång ser vi fiskarna helt tydligt och de är lika ointresserade som förra gången. Vi provar olika färger och ytgående poppers. Three pikes again. One smaller in the middle and two big ones. I tried the other one. Plötsligt attackerar en gädda och de många flugbytena har gett resultat. Det var en stor gädda som visade intresse för flugan då en betydligt mindre gädda blixtsnabbt roffade åt sig den. Oh wow. We got stuck into something. Shit. It was a little one who took the fly. But you saw there were two more pikes, two big pikes. And they're both like very active on this. Det är inte alltid man vinner för att man är störst, utan det gäller att vara snabbast för att få mat. Den här gången är det vitt som är färgen för dagen. Men det här kan ändras snabbt och det finns inga enkla svar, utan det gäller att pröva sig fram. Ah, it's a nice pike. Det värsta är ju att man inte ens vet om det var flugbytet som lockade till hugg. Det kan ju vara så att fisken är inne i en huggperiod just nu. Den vita flugan fortsätter att fiska bra i alla fall. Wow, och nu är det en skaplig fisk som tagit den. It's a nice fish. I think it doesn't like the shallow water either. På vägen hem passerar vi en gammal trapperstuga som en gång var bebodd av indianer. Här i skogarna runt Moraine Lake finns det gott om vilt och förr fanns det många pälsjägare i Yukon. I Yukon finns det nästan lika många björnar som människor. Man räknar med att det finns ungefär 19 000 björnar. Merparten är svartbjörnar och dessa är runt 10 000 till antalet. Men det finns också 7000 grizzlybjörnar. Högst upp i norr hittar man 2000 isbjörnar.
Under försommaren ser man ofta björnarna efter vägen genom Kluane National Park. Här är det mycket björntätt och de kommer till vägkanten för att äta blommor. Svartbjörnen är trots sin muskulösa kropp ganska liten och en hanne väger runt 130 kilo. Honorna är betydligt mindre med sin snittvikt på 70 kilo. Man ser ganska ofta svartbjörnar, men ibland kommer även en grizzly fram för att smaka på blommorna. Grizzlybjörnen är betydligt större än svartbjörnen och en fullvuxen hanne väger runt 250 kilo. Vikten kan variera ganska mycket och den största grizzlyn man hittat i Yukon vägde 430 kilo. Med så här mycket björnar i området måste det bli närkontakt med människan ibland. Och Wade berättar om ett björnmöte som gav både honom och en ung svartbjörn en ny erfarenhet i livet. All right, I'm gonna tell you a bear story, okay? Okej. Jag ska berätta en björnhistoria för er om en svartbjörn vid en laxälv med mycket lax. Min kamrat och jag fiskade hela morgonen och kollade in grizzlybjörnarna. Jag sa ju att det var en historia om en svartbjörn, men vi tittade på grizzlybjörnarna och vi fiskade kanske 50 meter från björnarna. De visste vad som var deras område och vi visste vad som var vårt. Vi fiskade hårt och blev trötta. Ni ser pickuppen här. Det är sommar och kanske en 25 grader varmt, så vi bestämde oss för en liten siesta. Och min kamrat ligger på motorhuven med huvudet mot vindrutan och jag ligger här. Det är en mycket varm dag och vi vilar och kopplar av utan att något händer. Efter en 20 minuter har vi slumrat till i värmen. Jag öppnar ögonen och ser Kenny, min kamrat, ligga här. Och det står en svartbjörn med en tass här och en tass här, sniffande på honom. Mina ögon blir allt större och samtidigt vaknar Kenny och slår björnen rakt över nosen. Björnen hoppar bakåt och springer iväg längs stigen. Och vi kastar oss in i bilen, smäller igen dörrarna och våra hjärtan slår våldsamt. Det här är det närmaste du vill komma en björn. Någonsin. Best thing is to always be careful of bears, and that's why we carry this. So that's my bear story. När hösten kommer så ser man inte lika mycket björnar nära vägen. Om man anstränger sig lite och skannar av större områden kan man ha tur. Nu är det inte blommorna längre som lockar, utan det är dags att äta upp sig rejält inför vintern. Olika typer av bär utgör basfödan just nu och det gäller att titta in i buskarna för att få se björnarna. Det är mycket ovanligt med konfrontationer mellan björn och människa, men björnarna finns överallt och det är viktigt att följa de råd och regler som finns. Ett av de fantastiskt fina fiskevattnen här i området är Kathleen River. I detta glasklara vatten hittar vi förutom harren även regnbågen. Dessa har fått vara opåverkade av inplantering av fisk och därför gör man allt för att bevara denna stam av vild regnbåge. Det innebär att den är helt fredad och ingen fisk alls får tas upp ur Kathleen River. Hey, super. Oh, it's beautiful. Yes. Det här är kanske inte lika stor fisk som vi sett vid Potentake-vatten, men så här ska en riktig regnbåge se ut när den kommer från ett naturligt bestånd. Visst är de fantastiskt fina.
take them head first. Yeah. Okay. Nice fish. Messy, messy. That's a very nice fish. Oh, it's better. Sorry. Magnifique. I Yukon finns det 65 000 älgar, vilket är dubbelt så många som invånarantalet. Ändå ser man sällan älgarna, men när man åker längs Kathleen River med en snabb jetbåt kan man överraska dem. De har vadat ut en bit i ån för att äta av det frodiga sjögräset. Älgarna här i Yukon är betydligt större än den europeiska älgen. Det här är verkligen mäktiga och imponerande djur. Stella Lake är en av de sjöar där vi hittar ännu en fiskart, Dolly Warden. Det här är en rödingart och här i sjön lever de helt utan konkurrens från andra fiskarter. I detta otroligt klara vatten kan vi se fisken på långt håll. Blåser det är det svårt, men i stunder utan vind är det häftigt att se fisken stiga till flugan. Ja. Vi fiskar med Woolly Bugger, Yukons standardfluga, som fungerar vid de flesta tillfällen. Mat är mat, och i en ganska karg sjö som denna måste alla tillfällen utnyttjas. Så fiskarna räds inte båten, utan jagar ända fram till relingen. Fiskarna här är ganska långsmala och har en maxvikt strax under kilot. Troligen är det hård konkurrens om födan, och det här gör fisket nästan för enkelt. Beautiful fish. För att göra det hela lite mer utmanande försöker vi få dem att ta på torrt, trots att det inte kläcker något. Härligt! Långsamt, långsamt levande. Längst nere vid sjön ser vi en mäktig jägare i trädtoppen. Det är den vithövdade örnen som spanar efter fisk och gnagare. Denna mäktiga fågel mäter över 2 meter mellan vingspetsarna. Och när den dyker kan den komma upp i hastigheter över 300 kilometer i timmen. Några dagar har vi bokat för laxfiske i Chilkoot River i Alaska. Och under vår väg till Haines tar vi oss över ett bergspass och möts av fantastiska vyer. Vid en rastplats efter vägkanten ser vi något som rör sig, och fram kommer en söt liten krabat som nyfiket betraktar oss. Det visar sig att det är en hel koloni av jordekorrar här, som bor i hålor i marken. Först är de lite försiktiga, men en av dem ser ung och vild ut och han trotsar föräldrarnas varningsrop och kommer fram för att undersöka oss. Vi bjuder honom på en bit bröd som en vänskaplig gest. Nere vid älven möter vi än en gång den vithövdade örnen som delar fiskintresset med oss. Vi har kommit hit för att fiska pink salmon, och just nu har de kommit i tusental upp i älven inför leken.
Vattnet är lätt mjölkaktigt och man kan ibland se stora stim av lax samlade som skuggor i det grå vattnet. Det här är lax i storleken 1-3 kilo, men med lätt utrustning bjuder de på roliga fighter. När pinklaxen har stått ett tag i älven växer den ibland nästan en grotesk puckel upp på deras rygg. Dessutom börjar de få rejäla tänder i munnen. En dag när vi kommer ner till älven så är alla fiskarna uppe på vägen. Det visar sig att en annan fiskare har ockuperat sträckan för sig själv. I sakta mak och med stor självsäkerhet lunsar denna björn fram i strandkanten. Fisket är väldigt bra, men det visar sig att de tar absolut bäst på en neongrön fluga. Hur söndertrasad den än är så fiskar den bättre än nya fina flugor i andra färgkombinationer. Ja, den blir bättre och bättre den här flugan. Som vanligt så finns det inga sanningar när det gäller laxfiske. Utan nästa gång kan det vara någon annan färgkombination som fungerar bäst. Någon annan variant ska vi göra. Från kusten i Alaska kom de i tusental med drömmar om guld och rikedom. I augusti 1896 hittade man guld i Bonanza Creek och två år senare har över 30 000 människor tagit sig till Klondike för att söka lyckan. En del av dem har tagit sig fram längs Dalton Trail och här vid handelsstationen i Dalton Post bytte man hästar och köpte förnödenheter. Idag är det endast förfallna hus.
som påminner om den tiden. Dawson City växte snabbt och blev en av Kanadas största städer. Efter några år hittade man guld i Alaska och den stora guldruschen var över och guldgrävarna drog vidare. Idag bor det endast runt 2000 personer i Dawson, men en regnig dag så ger de leriga gatorna en liten känsla av hur det var förr. En del av de gamla husen finns bevarade och man har försökt att behålla känslan från förr i tiden genom att inte asfaltera gatorna och behålla de planklagda trottoarerna. Dawson ligger strategiskt där Klondike River ansluter till Yukon River. Och på många ställen ser man lämningar efter guldruschen. Efterhand började man söka guld i industriell skala. Och dessa jättelika mudderverk svalde allt i sitt gap och efterlämnade ett slingrande spår av grus. Som turist kan man prova på guldvaskande med panna, men det mesta är redan genomsökt flera gånger genom åren. Ändå går det att hitta guld än idag, och längs Bonanza Creeks dalgång ser man spår efter såväl historiska lämningar som dagens professionella guldgrävare. Vägen från Dawson vidare mot Alaska heter The Top of the World Highway. Och här uppe kan man få en första försmak av höstens färger. På vägen hem från Dawson ser vi stora områden där skogsbränder dragit fram. Ibland så har samma område drabbats två gånger. Och här brann det senast 2004. Det här är inte alltid enbart av ondo, för naturen behöver skogsbränderna. Och en del växtarter är helt beroende av dem. Mjölkörten heter fireweed på engelska. Och som namnet antyder så trivs den vid brandområden. Här täcker den snabbt den förkolnade skogen i ett rosa hav. Höstens kalla nätter kyler ned vattnet och nu lämnar en del av kanadarödingarna sjöarna för att söka sig till strömmarna inför leken. De största fiskarna är sjölekande, men de mindre hittar man här i Kathleen River och de bjuder på en rejäl fight. En mindre kanadaröding som denna på 1,5 kilo har just blivit lekmogen. Men eftersom de har långsam tillväxt så har den redan hunnit bli 12 år gammal. Flugan är den vanliga, det vill säga en förtyngd woolly bugger. Woolly bugger à la Thomas. Fint det här. Fint hit. Kanadarödingarna håller sig gärna nära botten och vi måste använda sjunklinor för att komma till tals med dem. Nu i det höstkalla vattnet är även harr- och regnbågsfisket på topp och Kathleen River visar sin allra bästa sida. Omgivningarna här är fantastiska och efter några minuters körning med jetbåten har man kommit rakt in i vildmarken.
Vi provar även några andra strömvatten. Och ett ställe är så speciellt att man alltid kommer ihåg det. Här samlas harren. Och det är fascinerande att titta på hur de äter. Vi döpte stället till Harrakvariet. Och det stämmer även väldigt bra in på hur det var att fiska här. Det är nästan lika trångt och svårt som i ett akvarium. Och om man lyckas locka en harr till hugg är det inte lätt att landa den. En av höjdpunkterna är en utflygning till Dry Bay i Alaska. Vi startar från Haines och flyger över glaciärerna till Alsek Rivers mynningsområde. Här fiskar vi efter silverlax i East Alsek River i nordvästra hörnet av Glacier Bay nationalpark. Älven är ganska bred och långsamt flytande och tidvattnet styr helt uppgången av fisken. Fisket kan kännas hopplöst i perioder, men plötsligt fylls älven av stora mängder lax. Här är det försiktig vadning som gäller, och ändå så lyckas fisken att passera oss på insidan. Hela älven är grund och det kan kännas konstigt att stå mitt i och fiska åt alla håll runt omkring sig. Mitt under fisket landar ett flygplan och ut kommer två fiskepoliser. Man är här för att utöva tillsyn av fisket i nationalparken och reglerna är många. Fiskeguiderna har en bok med gästernas namn, licensnummer och fångstrapportering och denna ska visas upp vid kontroll. För att minimera slitaget på naturen har man begränsat antalet fiskedagar för guiderna. Thank you.
När det är stilla perioder i fisket provar vi olika fiskeställen. Och här vid mynningen brukar det vara bra. Idag blåser det fruktansvärt och inga fiskare kvar sedan förra steget. När det är som bäst så kommer det stora mängder av lax med tidvattnet. Och det är fisk överallt. Nu gäller det att fiska intensivt. Och under dessa korta huggperioder kan man ibland till och med få en dubblé på silver. Silverlaxen liknar i mångt och mycket atlantlaxen. Men en tydlig skillnad upptäckte vi. Efter några tappade fiskar förstod vi att det krävdes ett riktigt öring mot hugg för att kroka den. Ett par dagars laxfiske är över och hemresan över glaciärerna bjuder på majestätiska vyer som ger den natur en fin avslutning. Resan närmar sig sitt slut och även säsongen är inne i slutfasen. Trots detta vill vi fiska mer och det verkar som man aldrig kan bli riktigt mätt på flugfiske. Det är Lina som gör det här, tror jag. Under hösten är dagarna kortare och ljuset försvinner snabbt. Det gäller att ta chansen att fånga en sista fisk innan dagen och därmed även den här turen är slut för oss. Fisket i Yukon bjuder på stor variation och artrikedomen gör att det alltid finns nya utmaningar. Dessutom ger naturen och djurlivet fisketurerna en inramning som höjer värdet av detta fiske ytterligare. Att myndigheterna insett värdet av sportfisket i kombination med det låga fisketrycket gör att det finns goda förutsättningar att uppnå målet med ett bevarat fiske för kommande generationer. Det är lätt att ta till sig det som bjuds i Yukon i form av fiske och naturupplevelser. Och vi hoppas att även du får möjlighet att komma hit och uppleva detta äventyr.